Vad gör du, Elsa? Så. Vad gör du för någonting, Elsa? Måste du berätta, vad gör du för någonting? Ska jag lyfta på mina fötter så du kan dammsuga här? Tack, tack. Hör du något med lillgammal här nu? Det är bra att du städar, Elsa. Ja, god dammsuga du. Får du säga god jul och hej då först då? God jul!